Jag är på H&M just nu och jag ska hitta någonting till min mamma för hon fyller om 2 dagar. Hon snor alltid min pyjamas, så tänkte jag ska köpa pyjamas till henne. Och mina pyjamas är alltid från H&M. Och jag tänkte köpa något sånt här som liksom ändå är enkelt men jävligt snyggt. Alltså man har en matchande pyjamas, man är snygg när man än har på sig den. Alltså det är helt sjukt. Men jag hittade lite till mig själv också, så självklart ska jag köpa det också. Min jacka är i alla fall svinsnygg, den är helt ny från Babaroo. Jag ska lägga in en bättre bild på den här, eller filma bättre, men alltså jag köpte den på rean för typ 500 kronor. Okej, här är jackan. Och jag har storlek L. Jag tror den är slut nu, men den är sjukt snygg. Tips. Okej, vi ska göra en haul nu. Tryffelsalami, tomatmarmelad. Det här är de bästa chips jag någonsin har smakat. Det är alltså chevre och chilipepparsmak. Vrångebäck heter den, svensk hårdost, supergod. Salami med fänkål och chili, oliver. Oh my god. Sen på H&M så köpte jag bara mammas present. Alltså den här var helt sjukt snygg. Matchande byxor till, jag älskar att den är så vitrand. Det är så fint. Åh, gud vad varm. Och jag har ju faktiskt inte filmat på så länge jag har kommit på. Så vi drar en liten snabb recap här bara. Men skitsnabbt, för jag orkar inte när folk håller på och säger långa grejer. Jag hade i alla fall en otrolig jul. Sen inför nyår så blev jag magsjuk. Så att jag var hemma hela kvällen. Och det var så tråkigt för jag tänkte filma allting. 2 dagar efter nyårsafton så började jag jobba på Gotia Innebandy Cup. Och låt mig säga att det var det roligaste jag gjort i hela mitt liv. Jag tyckte att det var så jävla kul. Om ni vill se mer, för jag vloggar allt det här, det finns på min TikTok. Och jag heter Hanna Hed där också. Så att gå in och kolla, för att det var så jävla kul. Det höll på i en vecka ungefär. Och livet bara rullat på efter det. Nej, jag glömde av. Dagen efter Gotia, då vaknade jag upp. Då så kom jag fram till att jag hade fått corona. Och det tog ungefär en vecka för mig att bli frisk. Jag höll också på att redigera en video när jag var sjuk. När jag liksom bara var hemma. Filerna blev skitkonstiga. Alltså man såg ingen. Det var ingen bild. Jag kom på att jag glömde säga vad jag gjorde på Gotia. Jag var med och tog hand om deras sociala medier. Främst TikTok men också Instagram. Så hoppas att ni har sett alla de videorna, för att jag är skitnöjd med det. Jag tyckte att det var skitkul. Och alla som jag jobbade med var skithärliga. Så att jag hoppas att ni såg det i videorna, att jag hade kul. För att det var svinkul. Låten satte min brorsa på i veckan. Jag bara, vad fan är det du sätter på? Idag är det i alla fall fredag och jag har jobbat. Jag har kommit hem och jag har duschat. Jag måste fixa till mitt smink lite bara. Jag älskar den här kjolen, den är så jävla snygg. Alltså den lägger sig perfekt, helt galen. What's in my bag? Den här stora, den låg i den. Det är ju hela väskan. Det här är alltså Lovas bil. Jag satt i den här för 2 dagar sedan. Det är det sjukaste jag sett. Det är bara värmen som inte fungerar. Okej, nu ska vi göra lite drinka här. Vi ska visa bästa drinkreceptet. Jag tror du måste fatta lite. Ja, alltså inte fatta. Ska man skaka först eller isen? Skaka is. Det här känns bra, det luktar nygott bris. Oj, uff, det här var det. Jävlar vad kall den blir, eller? Jag såg en TikTok på en kille som tog en shot. Det var det roligaste jag sett. Happy birthday to me. Det där är våra drinkar. Fy fan vad äckligt. Jag känner igen den reaktionen så mycket nu. Nu ska jag ge mamma hennes födelsedagspresent. Och jag ska kolla med brorsan om han ens vet vad vi har köpt. För att, eller vad vi har köpt, vad jag har köpt. Och jag tror inte ens att han vet. Så att nu ska jag kolla med han. För att man kan liksom ge bort någonting som man inte vet vad man ger bort. Hej, jag heter Hampus Hedlund. Och det är otroligt att vi ska ge våra mamma i födelsedagspresent här. En nattlinne. Hej, jag heter Hanna Hed. Jag tror att Hampus blir fullast ikväll. Söndag och vi ska fira min mamma som har fyllt år. Mina kusiner kommer hit, min farmor och farfar kommer hit. Och det ska bara bli banger firande. Nej, nu gick den sönder. Vi kastar ut inom fönstret, så. Jag vill i alla fall visa på mig för att den är så jävla snygg. Den här köpte jag på rean på Vallgata. Och den är från Hope. Mina byxor är från Sara, men jag köpte dem på arkivet för jättelänge sedan. Oh,
sig. Vad ska du göra mina briller? Vi ska få åka nu och lämna ett paket. Jag köpte en jättefin pälsjacka från Bubble Room. Men jag köpte två storlekar, så jag ska skicka tillbaka den som var för lite. Sen så måste jag också köpa mitt favorit torrschampo som bara finns på Maxi. Så det ska vi åka. Nu ska jag sätta på min absoluta favoritlåt. Det här är någon jättecool robot. Kasta in. Oj. Hejdå. Vart är den då? Nu ska vi se hur otroligt bra mitt torrschampo är. Så nu ska vi se hur jag går från det här till. Yeah. Sen. Och nu ser det ut så här. Och det är liksom jävla mycket stadga. Så det är helt sjukt. Tack för idag.